duvor. Spara pengar då blir du rik. Följ våra råd så kommer du dit. Spara pengar då blir du rik. Trollhättan. Jag tänker ge på Mullike. Vi är här och matar fåglar som vanligt. Ja, titta där, det är en helt gäng som väntar på oss. Det är jättefint här i kanalen. Falukorv med makaroner. Falukorv? Nej, men jag tycker det är gott. Sen kan man ta lite sallad till och lite dressing och det, så blir det jättegott. Jag under årens lopp har blivit expert på att laga mat billigt. Jättebra med falukorv tycker jag. Ja, men det äter det för ofta. Mm. Nu var det ganska länge sedan, va? Ja, 2 dagar sedan. Expert på att laga mat. Jättebra igen. Vad heter det? Jag undrar här varför ni inte hjälper mig med lägenhet på något sätt för. Vad var ditt namn, Peter? Peter Ahlborg. Ja, nu känner jag inte till det specifikt, så jag vet inte riktigt vad du menar. Nej, för Dan Larsson och Petra Tedin säger att det är du som har varit med och gjort avslag på mina ansökningar. Om vi har diskuterat med boende och så, vad det är som gör att vilka personer det är som kan beviljas boende, det är så du menar där. Ja, för du har varit med och gjort avslag, du måste väl veta vilken person du pratar om som du gör. Ja, vi pratar ju om det inte alltid. Har du aldrig hört talas om Peter Ahlborg? Ja, jag ska se om jag går in efter datasystemet. Då har vi sovit här en natt, första natten. Så trött så jag vet inte vem som har staden heter. Vaknar om att det är så hyr nu i hört också. Det är den tunnaste väggen någonstans. Jag har inte ens bomskiva, inte ens det. Men det är det ordet ju. Så jävla jobbigt. Det är skitjobbigt att inte kunna se. Och så är det en jävla idiot som sjunger där ute också. Du hade fått ett avslag här för att du hade ett behov till tillgodosätt och du har tak över huvudet. Vi har vandrat rätt samtidigt undertecknad. Alltså då din handlägg representativ arbetar för en livsbordssituation. Det är ju inte en generell rätt att få en lägenhet via socialtjänsten. Det finns liksom ingen laglig rätt till det. Du har varit 3 dagar i Trollhättan. Jag glömmer inte bort Trollhättan. Och nu ska vi åka vidare till Mölnlycke. För att nu har YouTube-konserten varit och nu finns det ledigt här, så nu måste vi åka dit. Hej. Hej. Ja, ska vi beställa en biljett till Göteborg. Tack då. Nu? Ja, tack. 14.05 eller 14.10. Ja, just det. Har du några rabatt? Nej. Är det en person? Ja, dottern åker med på samma pris, va? Ja, det antar jag. Vilken var? Ja, det är det. Tillbaka, vill du det? Nej, inte för tillfället, även om det är jättetrevlig stad. Nej, okej. Okay. Har du 2 kronor? Tror jag. Ja. Så, då tackar jag så mycket för biljetten. Hur mycket var? Tack, ska vi se 2 kronor till, ja. Ja. Sådär, varsågod. Ja. Och då är det rakt ner längs perrongen, EGOF. Ja, tack. Man följer upp dem sen när ni går av bussen. När jag kollar när ni själva som inte lägger det riktigt på bakom honom, som ni kanske inte önskar detta. Trevlig resa.
Jag har ju redan överklagat det. Vad sa du? Jag har redan överklagat och lämnat in. Skriftligen? Ja, visst. För du fick ju det igår. Igår? Du fick det skriftliga avslagsbeslutet. Det står ju 09.18. Nej, men jag har ju redan överklagat. Det var ju 14 dagar sedan. Och nu börjar den jävla mobilen. Har vi gått för fan över 1 kilometer? I det här jävla skitregnet. Det är det värsta jag varit med om hela mitt liv. Ja, det är så här alltså. Men fan. Jag har halva vånaden av min dotter. Borde inte ta hänsyn till att jag har min dotter halva tiden. Hon har hängt med över 250 dagar på olika vandrarhem på 16 olika ställen. Hur länge ska hon behöva tvingas bo på vandrarhem varje helg och hela loverna? Kan du svara på den frågan? Nej. Borde man inte prioritera människor som har barn att de ska få en lägenhet? Det har hållit på i 2 års tid. Du får skriva ner vad du anser vara fel och så får länsrätten ta ställning i den frågan. Du har fått ett avslagsbeslut. Är det så att länsrätten har någon annan bedömning att de anser att ni har gjort fel, då tittar vi på det utifrån vad de säger. Då är vi i tvättstugan här nu och vi har varit så blöta så alla våra kläder har vi lagt in i torktumlaren här då. Bara för att våra resväskor orkar vi ju inte bära hit eftersom det var så enorm uppförsbacke, så de har vi hos en granne. Alla mina blöta kläder är i torktumlaren. Är det kallt och fötterna på stenbord? Skorna är också i torktumlaren. Ja, fan allt har varit blöt när det regnar så jävla bra. Packar man bara? Ja. De torra. Lite torra. Mycket torra. Inte helt. Nej, inte här inne. Är de torra? Nej, inte inne. Man torkar kanske. Du ska känna. Det är jättevarmt i början. Det är som en sån här bastun. Skönt för mina fötter var skitkalla. Stackars dig, du har gått på en stengård. Skönt bra. Ska vi kolla vad det är på torka? Skit, jag ska titta på hela dagen idag. Det är slut vattnet, du har ju haft med oss massor. Jag har inte druckit något på hela dagen. Slut! Det är gott med vatten.